Så då, välkomna till en ny film på kanalen med mig, Hannes, och mig, William. Det är grått, det är blött och det är kallt. Och det är gäddmete som står på menyn. Det är perfekt, ja. Det är perfekta förhållanden. Ja. Det är precis så här man vill ha det. Mm. Det här är det bästa som finns, kan ni veta, hörni. Nej, men om vi ska ta lite om vart vi befinner oss. Vi befinner oss i en lite större å. Gör vi. Relativt bred, vad kan vi ha? Vad kan den vara? 10 meter bred kanske? Ungefär. 15? Ja, någonstans där. Skitsamma. Och så har vi även ett lite större bakvatten till vänster om oss här. Det är ju som sagt nu vår. Mm. Och vi fiskar ju på fisk som snart ska gå in och leka. Ja, vi är ju som sagt i början på mars ungefär. Så det kommer ju vara ett litet tag kvar. Fisken leker ju inte än som sagt. Men vi har bra förhållanden till att de ska vara feta. Absolut. Och tjocka precis som man vill ha dem. Absolut. Så förhoppningsvis ska vi nog landa någon fin fisk. Ja, men det tror jag absolut vi kommer göra. Och upplägget vi kör. Vi har ju någon relativt stora ytor att fiska på. Men det som jag brukar säga, som det värsta man kan göra i såna här situationer, är att dunka ut för många spön. Att du har för mycket linor, du har för mycket tackel överallt. Så vi kör 2 spön var. Och det vi gör är för att täcka av, alltså fisk som kanske inte vill ta på botten just nu, som kanske vill ta lite mer i mellanvattnet, så kör vi varsitt på botten. Och varsitt flöte. Exakt. Så kör vi ju uteslutande med död betesfisk. Jag har ju på mitt bottenspö så har jag en halv stor makrill och en död mört på flötet. Och du? Jag kör faktiskt sill på mitt botten och sen kör jag också en mört på flötet gör jag. Ja. Jag tycker om att sprida dofterna nere på botten så att fisken kommer dit. Och sen så tänker väl du och jag ungefär samma när vi pratar flötet. Att ganska naturligt beter den ändå där uppe, något som gäddan är van att kanske se. Ja. Så jag tror att vi har en bra plan. Och precis som du pratade om det här med att bara köra 2 spön var. Det, jag skulle inte säga, vi mäter så kör du inte mer överlag. Nej, det räcker inte till, det är onödan och viktigt att ha kontroll på grejerna. Ja, så du inte får de här djupa krokningarna som fisken tar skada på. Håll ditt fiske kontrollerat, helt enkelt. Precis. Ja, men vi kör på, får vi se vad det resulterar i. Nu är vi på ett nytt vatten. Jag har aldrig varit här innan. Och grundregeln för att veta vart man ska fiska. Visst, vi fiskar i en å nu. Man kan läsa vattnet relativt bra. Men man vill gärna veta hur det ser ut på botten. Vad du har för djup, kanter, struktur, ifall det är gräs, betesfisk. Och kan du hitta de platserna som sticker ut för att du ska kunna veta vart du vill placera dina beten när du metar till exempel. Så använder jag mig av en sån här mojäng. En Deeper. Just det här är en Deeper Pro 2 Chirp. Och det är ju ett kastbart ekolod helt enkelt. Och om det är någonting jag inte gillar så är det enkla genvägar när det kommer till fisket. Men med den här lilla rackan så får jag all den här grundläggande informationen. Det som är det viktigaste för mig. Alltså att veta djupet, vattentemperatur och gräs och struktur och liknande. Så jag tänkte jag skulle kasta ut den här. Nu har jag redan kastat här några gånger så jag har läst av djupet lite grann. Men jag tänkte jag skulle visa er. Bara så att ni vet hur det ser ut. Och hur mycket det faktiskt underlättar fisket. Så då vet jag ju direkt att när jag kastat av med min Deeper så ser jag ju direkt vad jag har för djup och då vet jag efter ett tag vart jag ska placera mina beten. Underlättar något otroligt, speciellt när det är ställen du inte har varit på innan. Då har jag kastat ut min Deeper nu, andra sidan åkanten. Status, just nu befinner sig Deepen på 1,8 meter. Överblickskarta här, en djupkarta.
Och sen här har vi 2D-kartan. Ytan här uppe. Så har vi botten här nere. Ser vi där att vi har 1,7 meter. Vi har 5,8 grader i ytvattnet. Så ska vi se. Så börjar man veva hem den här dipen då. Ganska långsamt. Så att den hinner läsa av och man får en bra bild. Så ser ni ju här uppe nu samtidigt hur djupet ändrar sig. Och här på kartan, den svarta runda pricken där. Det är ju dipen då. Så vet man ju exakt vart den är när den visar det specifika djupet. Och så bygger den upp kartan. Så kastar man av hela sträckan där du vill fiska. Och så har man en färdig karta efter det. Och som vi ser nu, det är ganska ointressant. Det händer inte mycket på botten. Vi har lite vegetation på botten. Det är egentligen det enda. Men så gör man så enkelt att så kastar man av. Här ser ni att här går det upp. Här går det upp till 1,6 meter. Nu börjar vi närma oss land där vi står. Så gör man ju så helt enkelt att man kastar av hela sträckan man vill tänka sig att man ska fiska. Så letar man efter de här kanske kanterna eller lite djupare potterna där gäddan kan tänka stå. Så otroligt värdefull information. Det är absolut ingenting nödvändigt. Men det är ju en bra snabb genväg skulle jag säga. För att göra ditt fiske bättre och effektivare. Du kan ju leta upp, du ser ju betesfisk och du ser ju alla de viktiga elementen som du letar efter när du söker efter gäddan som vi gör nu i detta fallet. Vi befinner oss ju på ett helt nytt ställe för både mig och Johannes. Och vi har ju som sagt gått runt här och kastat lite med dipern. Och jag har faktiskt lagt ett av mina deadbait-spön precis utanför ingången egentligen till en förmodad lekvik här. Så förhoppningsvis så står gäddan i närheten här innan den går in för att leka. Och det blir ganska naturligt egentligen att placera ett bete här. Setupen, den ser ut som vanligt tänkte jag säga när jag är ute och fiskar. Ett larm som indikator och även den här armen som en indikator. Jag fiskar med sjunkande flätlina, en karplina som vanligt. Och sen har jag på den skarvat på en uptracer som är kopplad på en bom som tyngden sitter fast i. Från lekandet är kopplat till ett kroktackel där min döda sill sitter. Så väldigt enkelt. Jag kör en flytande bom egentligen för att linan ska kunna gå väldigt lätt igenom när gäddan tar betet. Så det verkligen inte ska känna något motstånd. Och med de här två indikatorerna så kan du inte få det så mycket bättre faktiskt. Mitt ute här är det cirkus 6 meter. Jag brukar alltid egentligen försöka komma där det är som djupast. Alltså börja i själva hålan. Sen brukar jag mig sakta men säkert fiska betet inåt. Att jag efter kanske 45 minuter rör betet några vevtag inåt. Så jag jobbar mig upp mot den här kanten som finns. På så vis, om en gädda har sett betet och väljer att inte ta det. Och den vet om att betet är där. Så kan den helt plötsligt ha flyttat sig några meter. Och då kan gäddan undra vart betet tagit vägen och istället nappa dem. Jag tyckte att det har varit väldigt effektivt att bara flytta det efter någon timme på botten sakta. Och jag har många gånger fått fisk på grund av det. Istället för att ta betet och veva upp det direkt och flyttat. Så ta gärna några vevtag på botten innan ni vevar upp helt. Det brukar ge bra resultat faktiskt. Nu tänkte vi att vi skulle gå igenom lite gällande flötmete efter gädda. Hur vi tänker och vad vi använder oss för typ av utrustning. Så vi börjar med spö. Mm. Vad skulle du säga generellt för ditt fiske? Vad bedriver du ditt fiske mest i? Är det sjöar eller å, älv? Mycket av mitt fiske med framförallt flöte sker oftast i älv och faktiskt i många olika typer av bakvatten. Mm.
Och normalt sett när jag är ute så har jag ju oftast något spö som ligger på botten. Ja. Men jag gillar ju att ha ett spö som man kan vandra runt lite med. Ja, precis. Och då kommer vi in på det här spöet som du lite slumpmässigt hade framme här. Precis, det är ju Predator-spöet. Fox Predator från Warrior-serien. Mm. Båtspöet. Alltså 10 fot och 3 punt. Varför vill du ha ett 10 fot spö? Det är just den enkla anledningen till att det är smidigt. Mm. Du kommer åt på lite trångare platser. Mm. Kommer kunna kasta lite bättre. Mm. Och gör framförallt jobbet. Ja. Du kastar långt, du kastar, kommer dit du ska. Mm. Men framförallt den lilla enklare smidigheten kontra ett 12-fotspö. Mm. Och just att det är ett båtspö också, då är det ju anpassat också för framförallt flötestrollingen. Ja. Man har ju det, jag brukar ha det också till med flötestrolling och sen kombinerar jag det till mitt flötmete. Ja, men precis. Nej, men det är, jag håller helt med. Alltså just det här att visst, du kan ju köra med en 12-fot, det funkar ju alldeles utmärkt. Mm. Men det är ju just när du ska gå och trotta flötet och hålla på mända linan hela tiden, du jobbar med spöt. Mm. Så, och du har grenar och det är andra hinder, så det är ju en stor skillnad på att ha ett 10-fotspö kontra 12-spö. Och sen behöver man faktiskt inte ha någon värstingrulle heller. Nej, gud nej. Man kan ju egentligen vara nere på 5000 storlekarna om man vill det. Om man vill ha det riktigt lätt och smidigt så sätt. Ja, fiskar man korta distanser som man oftast gör. Mm. Så, och man följer oftast alltid med flötet. Ifall det är så att man går från land. Så då räcker det ju gott och väl med en 5000 om det är så. Mm. Och sen en av anledningarna också som är otroligt bra med just från Warrior-serien då. Är att det är så sjukt mycket spö för pengarna. Det är det. Ja, jag skulle nästan vilja säga att det går inte att hitta ett bättre spö för den pengen. Nej. Det är otroligt prisvärt och bra grejer. Och det snackar vi överlag när vi pratar hela just den serien. Ja. Alltså 12-fotarna, 10-fotarna. Alltså sjukt prisvärda spön. Och jag har kört dem nu i 4 år tror jag det. Och inga problem alls. Nej. De krokar fisken, de gör sitt jobb. Ja. Och de kostar inte hur mycket som helst. Nej, precis. Det är bara ett par hundra liksom. Så det är otroligt bra. Men om vi går över då och pratar om tacklet, hur vi riggar, vad för typ av betesfisk vi kanske väljer att köra. Mm. Ska vi börja med betesfisk? Val av betesfisk? Det är alltid en ganska intressant punkt faktiskt. Mm. Till skillnad från när jag kör ett dött bete på botten, som vi pratade om lite när vi började det här fisket, så kanske vi använder oss av något mer naturligt bete. Mm. Mört, björkna, någon död abborre går också. Ja. Kanske inte på samma sätt som vi använder saltvattensfiskarna. Nej. Jag vet inte hur du är i det fisket, men så är jag i alla fall. Jag sätter gärna på en död mört eller något liknande. Ja, absolut, absolut. Jag brukar ändå få för mig att när det är kallt, väldigt kallt, så vill jag gärna köra med en fet fisk. Som kanske, som makrillen till exempel. Just på grund av det här doftspåret. Jag kör ju generellt uteslutande med makrill. Men det funkar absolut superbra med annan vitfisk. Japp. Och det är ju lite så här, man testar sig fram. Ja. Man ser vad dagen erbjuder. Precis. Och sen är det ju lite så också, det handlar ju lite om storleken, hur stor den är. Och sen hur profilen ser ut. Alltså jag menar, är det en hög fisk som braxen björkna till exempel. Kör du med lite större brax, då kan det ju bli svårt på en stor del av fiskarna att få en väldigt bra krokning. Japp. Björknan, den är ju... Den går ju, för den är lite mindre. Braxen blir svårare på grund av att den är hög och får bra till bra krokningar. Ja, precis. Men vissa tillfällen lyckas man bra. Ja, ofta så är det en finare fisk också, skulle jag säga i så fall. Ja, nej men gud. Men sen också lite hur vi fäster krokarna. Vi kör ju oftast i 2 stycken trekrokar. Och hur man ska placera krokarna när du just flötmetar aktivt. Alltså att när du låter betesfisken för att följa med strömmen. Mm. Det kan ju också variera lite på beroende på vad du kör. Vi säger som att nu kör jag en halv makrill på mitt spö. Då sätter jag ju krokarna. Då tar jag till exempel skärtdelen. Mm. Och så tar jag ju den kroken där det kommer bli mest belastning på. Sätter jag ju i skärtfenan.
där det är hårt och jag vet att den kommer sitta kvar. Men sen kontra vi säger om vi sätter på en mört, då vill vi ju kanske ha att den ska stå vågrätt så. Mm. Med huvudet fram och stjärten bak och liknande. Så då sätter man ju kroken som det kommer bli mest belastning på, alltså den som är närmst beteslåset helt enkelt. Mm. Sätter vi i ryggfenan och den andra kan man ju få sätta på valfri ställe om man vill sätta den i munnen eller om man sätter den i bröstfenan. Jag sätter den i bröstfenan. Men det är lite olika. Ja. Ja. Jag är samma där så. Ja, nej men, ja, men precis, men det är alltid bra att klargöra för de som inte har kanske varit ute så mycket och vill testa. Och sen är det ju viktigt, vi säger att du fiskar med en halv makrill till exempel. Och du fiskar med den lodrätt. Då är det ju alltid viktigt, det kanske man inte heller tänker på i början, att sätta krokarna i rätt riktning. Ja. Alltså krokspetsarna ska peka upp mot själva, alltså mot linan. Alltså när du gör ett mothugg så ska krokarna penetreras in i munnen. Man kan, ibland, har man inte gjort det förut så kan det ju bli så att man kanske inte tänker hela vägen och så sätter man krokarna åt fel håll. Men det är ju väldigt viktigt också. Det är väldigt viktigt för att du ska kunna få en bra krokning. Ja, men precis. Och det var ju något man själv kanske inte var lika noggrann med. Men sen forskar man sig fram lite och insåg det att har du kroken åt rätt håll, då krokar du fisken mycket bättre. Precis. Och sen också, vi använder ju två krokstackel när vi fiskar. Mm. Man kan ju använda en krok också. Mm. Men jag tycker ändå att kör två krokar och var snabb med krokningen istället. Ja, för det är ju viktigt att påpeka. Det går ju, man kan ju diskutera det där i evigheter beroende på vilket land man är i, vad man är van vid. Alla har ju olika bedömningsmetoder, hur många sekunder det ska ta från att flötet dyker till att du krokar. Men kroka snabbt. Då undviker du de djupa krokningarna. Precis, för det kan gå snabbt för fisken att svälja och då blir det jobbigt. Det blir det. Blir det. Det blir ju varken kul för dig eller för fisken. Nej. Framförallt inte för fisken. Nej, precis. Och då kommer vi in på också en ganska bra detalj som jag tycker att man ska fiska när man använder det här. Och det är någon form av art tracer. Mm, precis. Och i detta fall så består den oftast i våra fall av fluorkarbon. Vad är en art tracer? Man kan säga att en art tracer är ett extra skydd för att inte fisken ska bita av själva huvudlinan. Mm. Om vi ser här på spöt så har vi vårt kroktackel här som består av en vajer. Är ju hyfsat lång i detta fall i alla fall. Men en gädda som alla vet, den gör vad den vill när den kämpar. Ja. Så den snurrar och det krånglar och allting. Speciellt att de, när de rullar, det är ju ofta de kan rulla in i, alltså rulla in sig i linan. Mm. Och då kan det ju bli att har du inte det där extra skyddet så åker den in i hjärlan eller i munnen och så går huvudlinan av. Kroktacklet består ju av en vajer då. Som vi i detta fall har kopplat på ett beteslås. Precis, en av våra Fox Predator, de här quick change låsen. Mm. Otroligt smidigt om du går fast i ett träd och du böjer krokarna precis som jag gjort på det där tacklet. Så kan du snabbt och enkelt bara du vrider helt enkelt loss den bara. Skitsmidigt. Så byter du på nolltid. Så. Klart. Yes. Och många är ju kanske rädda för det här att fisken ska glida ut. Mm, kunna bända loss riktiga tafsen så att säga, krogtacklet. Men jag har aldrig varit med om det. Nej, aldrig talas om det och jag tror absolut inte att det händer. Det kommer inte göra det. Sen, som ett extra skydd då, den här uptracen vi pratade om, det är ju en fluorkarbon. Yes. Och den kan man ju också diskutera om vilken diameter man vill köra. Det är ju egentligen upp till var och en. Men några generella olika som du brukar gå efter? Jag brukar väl säga, eller folk använder ju generellt från 0,60 och uppåt. Kanske inte riktigt upp till en då, men alltså 0,90 kanske. Men jag tycker 0,70, 0,75, där är vi hemma. Det kommer inte hända någonting. Ja, den kommer inte ha av det. Och du klarar det så att säga. Och skulle gäddan få den här i munnen, då är det ju bara bra att dra ett extra öga på själva. Ja, det är ju bara känna på tafsen. Är det några revor och liknande så vet att den är skadad, då byter man den. Ja. Och längden? Längden, ja.
Jag tycker du har en ganska bra längd. Ja. En meter en ungefär, meter. Någonstans där, en och en halv, en meter. Då det klarar man sig fint på. Och gäddorna kommer att klara sig och inte simma iväg med några tackel i munnen. För att huvudlinan har gått om. Så det är otroligt viktigt skulle jag säga. Mm. För annars så i generellt, köper man färdiga tafsar så är de ju inte längre än ja, en zombie, 30-40 cm. Och det är för kort, är det. Fixa på en uptrace så sker det inga misstag. Och när vi knyter på den här uptracen då, på flätlinan. Det är ju en tunn flätlina, alltså 0,34-0,37. Och sen ska du knyta på den på en 0,75 fluorocarbon. Det är ju inte det lättaste och man kör ju ingen dubbelgrinner och liknande. Jag brukar alltid vilja köra FG-knuten. Mm. Just för att den blir så platt, den följer linan hela vägen. Det blir inget stort hinder för när du kör flötet. Att den ska kunna glida igenom enkelt utan att fastna. Och jag kan säga direkt att det är FG som gäller. Jag har vanligtvis kört mycket Albright till det här. Och jag skulle säga att det blir snarare ett flötestopp i det här fallet. Precis. Så vill man göra ett flötestopp som knut, så blir det väldigt bra. Ja. Men den flötet kommer inte glida igenom. Nej. I så fall. Och FG-knuten, den är, om ni kollar på detta, ni hör om FG-knuten och ni tänker fas, jag måste göra det här. Det här måste bli bra, jag ska testa. Gå in och kolla på YouTube, bara sök FG-knut och kolla på videosarna där. Ha grejerna framme samtidigt som ni sitter och kollar på videon samtidigt som ni knyter. Det kommer vara miserabelt i början. Ja. Det kommer det vara hemskt. Ja. Men... Man behöver inte lära sig. Jag kan säga helt ärligt att jag skulle inte kunna sätta mig här nu och göra den från mitt huvud bara. Ja, då hade jag tagit ut mobilen och kollat och så hade jag gjort den. Det är svårt. Men den är otroligt bra. Det är sjukt bra. En sjukt bra knut. Är det. Och sen, ja. Funkar i många tillfällen också. Den används inte bara här utan använder den som en skarvknut när du fiskar gädda, spinnfiskar gädda. Den är otroligt stark, den är väldigt skonsam mot spöringarna eftersom att det inte blir någon motstånd i dem. Men kan man behärska den så absolut, det är en otroligt bra knut. Men ska vi gå igenom lite hur tacklet ser ut då? Ja, vi var ju inne på kroktacklet. Ja. Sen hade vi vårt fantastiska beteslås här. Ja. Man kan ju knyta direkt också på om man vill det. Ja, absolut. Sen då, så har vi ju en vikt såklart. Mm. Och de ser ju lite annorlunda ut kontra de här vanliga, kanske de här runda ihåliga som en del använder. Och det är egentligen... Varför ser de ut så då? Ja, det är ju några vikter som vi på Fox... Mm. I Predator-serien har, och det är några quick change-vikter. Exakt. Och det är egentligen för att du ska kunna byta snabbt och smidigt vikten som du fiskar med. Ja, olika storlekar och sådär utan att behöva klippa sönder linan för att kunna trä på en ny och liknande. Så egentligen kan man säga så här, egentligen man klippa sönder allting och ska då på nytt. Så det enda som du behöver dra på från början, det är den här. Ja. Själva krympslangen som medföljer precis. De här kitten. Ja, du har ett... De kommer ju så här. Där. Tre stycken i ett paket. Så följer ju alla detaljer med så att säga. Och det består ju egentligen av själva vikten. Ihålig med en skåra i. Och sen är det en plastpinne som träs igenom där. Också en skåra i. Och sen kommer ju själva den här gummislangen med. Ja. Så egentligen kan jag bara visa... Lite snabbt hur man gör. Eftersom jag har lossat den från själva krympslangen här som medföljer så trycker jag ut den pinnen så att den blir där. Sen drar jag ut den. Sen ser jag att det är som skårar. Bara... Lägger man ju bara linan i den skåran och sen in genom vikten. Och sen det man gör sen att, för då ligger ju de här skåran från pinnen och skåran från vikten ligger ju i linje när du väl har trätt in det. Det man gör är ju då att bara snurra lite på den så att skårarna inte ligger i linje med varandra så att säga. Och så. Sen på med gummislangen bara. Den här pinnen är ju en låsning kan man mer eller mindre säga. Precis. Tillsammans med gummislangen.
Ja. Och egentligen bara lägga den där som Hannes precis förklarade i skåran där. Och nästa i samma riktning då. En otroligt bra produkt som gör livet lite enklare för han. Ja. Och sen, ja, nej men sen efter vikten då. Vad har vi sen ovanför? Ja, nej. Nu ska vi se, vi gör så här. Pang. Flöte är ju ganska bra att ha. Mm. När man ändå det underlättar livet otroligt om man ska flötmäta faktiskt. Ja. Det gör det. Och det finns ju många olika varianter på de här också. Men du och jag tycker ju om de här. Ja. Slim floatsen. Precis. Det täcker generellt de vanligaste situationerna. Du kan fiska den i strömmande. Du kan fiska i sjö liksom. Ja. Och så är det ju en, ja, brukar man ju ta ett kanske 25-35 grams flöte som klarar av majoriteten av betesfiskarna. Ja. Men sen har vi ju en rad, ja, jag en uppsjö av olika flöten. Jag har ju ett exempel med mig i alla fall. Det är de här trolling floatsen. Mm. Som faktiskt också går väldigt bra att använda i strömmande vatten. Mm. Det här skulle väl jag säga inte så strömt som man kanske vill ha det. Men drar det på lite och du fiskar det här flötet, då ställer det sig upp väldigt vackert i strömmen. Istället för att du får den här lutningen så står ju flötet upp så här. Mm. Och de här används ju normalt sett vid flötestrolling då. Och det har vi en liten video på när Christer och kära Jocke Grötis är ute och filmar lite. Så där kan ni spana in hur de använder de här flötena. Väldigt bra video faktiskt. Ja. Ja, sen har vi ju, sen är det ju, finns det ju flöten som är designade för att man ska se dem. Om man fiskar kanske på lite längre distans eller om det är dålig sikt och liknande. Alltså att man ser dem bättre med ögat. Och så har vi ju flöten som är till för att driftfiskas med. Som fångar upp vinden. Ja, precis. Som gör att den trycker på mer. Och så har vi ju flöten som är för alltså bottenmete. Pencilflåsen. Precis. Mm. Som är designade för att du ska verkligen se minsta lilla pill. Ja, och då har ju kanske du och jag inte fiskat med jättemycket. Men det är framförallt en princip för att du ska se vilket håll gäddan går ut. Så du kan se hur du egentligen ska sätta ditt mothugg. Våra grannar tänkte jag säga, Storbritannien, där precis. Använder de här flötena väldigt mycket. Ja. Och det är imponerande att se hur de använder dem också. Mm, verkligen. Ja, nej, men för det blir ju så otroligt lite motstånd av dem när de är så slanka också. Mm. Så jag menar, fiskare, vi har ju lite tjockare flöten än de vi har visat just nu. Mm. När väl fisken tar betet och flötet kommer upp till flötestoppet, vilket kommer resultera i att det blir ju visst motstånd. Man känner, kommer ju känna av det här, alltså tjocka tyngden från flötet, så att säga, motståndet. Så där är också en av anledningarna, om de är väldigt kinkiga, att man kan använda ett sånt pencil float istället. Mm. Så ja, och sen ovanför flötet då? Mm. Vad har vi där? Vi måste ju, man kan ju ställa in vilket djup man vill ha sin betesfisk på. Man vill fiska en meter under ytan, eller två, eller tre. Hur gör man? Vad har man då? Då har vi ett flötestopp. Ett flötestopp har vi. Heter det. Ja. Precis vad det är man behöver. Ja. Och där skulle jag säga att det finns många olika varianter att köpa. Mm. Och vi har ju också såklart några. Ja, vi har ju våra på Fox Predator-sidan. Mm. Samma som alla andra. Lite längre är de faktiskt. De är lite längre och lite tunnare. Mm. Skulle jag säga. Men de gör jobbet superbra. Och är man ute och man har glömt, eller man har inte hunnit införskaffa vad som helst, man tar med sig några flötestopp, vad gör man då? Det man kan göra är att ta en bit nylonlina eller ta flätlina, något sånt gummiband, och bara knyta på huvudlinan. Som att vi säger att vi vill ha vårt flötestopp här. Då tar du bara en bit gummisnod, nylonlina, ja, och bara knyta.
bara göra vanliga kärringknutar, vad som helst, och bara bulka på. Och så att det blir spänn på linan, så att du ska kunna dra den här knuten. Men det ska fortfarande vara ett visst motstånd, men du ska kunna röra det om du sen vill ändra ditt djup. Mm. Vilket du kanske vill. Så vi säger, fiskar du på en sträcka, du har, som vi har här nu, vi har 6 meter. Vi har haft vår betesfisk på 3 meter, men det händer ingenting. Vi kör, det händer ingenting. Då byter vi djup, då ändrar vi djupet. Mm. Generellt sett skulle man ju börja med att få ner det ytterligare. Se om det skulle kunna göra någon skillnad. Och ibland så gör det. Så man måste experimentera och vara aktiv. Alltså jag menar, man kan sitta här, har det gott, jag kan sitta här en vecka och bara sitta i den här stolen och bara tugga i mig saker och inte bry mig skit om något. Men det är alltså, lägger in den här extra efforten, så att säga. Du går runt med ett flötspö och bara kör av varenda bakvatten. Mända, trotta, bara håll på, så kan det ge otrolig utdelning faktiskt. Exakt. Och det är det mycket vi pratat om idag också, tycker jag, att vara aktiv i ditt fiskande fast vi fiskar med ett dött bete. Ja. Det är inte det här att sitta, chilla, nej, kanske direkt som många, nej, ser sig framför, utan vara aktiv. Nej, för många tänker ju på det, så när man hör nu ska jag fiska med död betesfisk, då ska jag fiska på botten. Sen ligger den där. Jag kanske flyttar den någon gång. Men flötesmeta med död betesfisk kan vara otroligt effektivt. Jag har ju själv gjort det otroligt många gånger när jag har kört en död makrill på botten några meter ifrån ett flötmete där jag också kör en död makrill. Bara att jag kör i mellanvattnet. Där 8 gånger av 10 så har flötmetet levererat mycket bättre fisk. Mycket mer fisk och större fisk. Men jag skulle säga att det är kanske framförallt i oktober. Oktober har varit min sån månad där det har varit där jag föredrar faktiskt flötmeta med död kontra att köra på botten. Det har gett otroligt bra utdelning. Och sen när du och jag sitter och pratar så är det ju, vi egentligen fiskar helt olika vatten också, får vi inte glömma. Mm. Jag fiskar oftast en stor älv. Mm. Och du fiskar lite mindre. En lite mindre då, ja. Absolut. Så absolut. Man får ju anpassa sitt fiske också, ja, och ta del av lite tips och tricks, ja, om hur vi snackar nu. Så man inte bara tänker att, nej, så här som de fiskar ska jag fiska i min sjö. Utan man måste liksom, ja, tänka på hur den här personen fiskar i det lite större vattnet. Ja. Ta den informationen och sen lägga, ja, den egentligen, precis, på sitt hemmavatten. Precis. För jag menar, som jag kan fiska statiskt från land med ett flöte i ett bakvatten i min å till exempel. Medan kanske du som fiskar på en väldigt stor yta där det rör sig mer i vattnet, du kommer ju få jobba sjukt mycket mer om du ska fiska aktivt med ditt flöte, så att säga. Så det är olika förutsättningar. Och det är väldigt viktigt egentligen också att säga att det här vi sitter och berättar nu, det är egentligen kunskap vi har med oss från vårat fiske. Det är egentligen vi berättar för er hur vi har haft det. Ja. Ta den informationen och liksom, ja, lägg det, ja, till ditt fiske. Mm. Vi säger inte till er hur du ska fiska, utan, nej, vi ger egentligen bara den informationen. Nej, bara man lär sig grunderna någorlunda. Har, ja, rätt utrustning, har rätt utrustning för förutsättningarna du har för just den dagen, beroende på betesfisk, väder, vatten du ska fiska på, och sen försök lära känna vattnet. Så nu har ju vi haft till exempel en deeper, och nu har ju vi kunnat loda av och se djupen och sånt där. Men har du inte det, är du på ett helt nytt vatten och du har ingen aning om någonting, kolla på kartan och se vad du tror att fisken skulle kunna stå, och sen kan man ju faktiskt loda med spö och sänka bara. Bara så man får ett ungefär hum om djupet. Så man får, det är bara att testa. Japp. Så är det. Men shit, vi kommer iväg från själva utrustningarna. Nej. Sen har vi ju något som också är otroligt viktigt, som inte har med själva tacklet eller spö och rulle att göra, så att säga. Rulle och allting. Den sitter ju på rullen.
Absolut. Men det finns ju, vi pratar givetvis om lina, val av lina. Och nu är det ju framförallt till flöt, flötmetet. Ja. Vad vill du ha för lina? Efter att ha testat en ny lina som släpptes i vår, nej, höstas kom ja, i höstas. Förra året någon gång. Så har jag beslutat mig för att det är faktiskt den här jag vill ha. Mm. Och det är en lina från våran Predator-serie och den är verkligen gjord för det här fisket. Ja, precis. Och efter att ha testat på den både vid flötestrolling och vid flötmete så har jag konstaterat att den här linan gör jobbet. Ja, ja men den är otroligt bra. Och just, nu du kan ju ha det till flötmete, du kan ha det till bottenmete, du kan ha det till trolling, det funkar. Men just fördelarna inom flötmetet, det är ju att linan flyter. Mm, och den ligger verkligen otroligt bra på vattenytan. Vissa linor kan ju ändå, flötlinjer kan ha en tendens att sjunka ner lite, men den här ligger verkligen på ytan. Ja. Och det är något som är väldigt viktigt, framförallt vid flötestrolling, eller ja, som nu, och som när vi flötmetar. Ja, men precis. Ska du gå längs kanten i ett strömmande vatten och du hela tiden får jobba med spöt och sådär, och linan börjar sjunka ner, den åker ner i de här strömvirvlarna och det blir att dra iväg flötet åt ett annat håll som du inte vill ha det. En flytande lina, det är, skulle jag säga, är väldigt viktigt för att du ska kunna presentera betet på ett så bra sätt som möjligt. Det går absolut givetvis att göra med andra linor också, men har du en flytande lina så kommer det göra skillnad. Och små detaljer på den här, det är att den är 8-trådig. Den har även en, det är 300 meter på den här spolen. På 150 meter, alltså hälften av spolen, så har du faktiskt en liten markör. Så att du vet att nu har jag dragit på 150 meter som man oftast kan köra på en rulle. Ja. Behöver inte dra på mer lina om jag säger så. Nej. Så har du två spön, räcker med att köpa en sån här. Och sen så har du 150 på ena och 150 på andra. Och sen grundar du med nylon såklart. Ja. Det är det som är så bra också, just att man kanske blir chockad när man ser priset på den. Men det är just för att det är 300 meter lina på den och inte 150. Alltså dubbelt så mycket som det är på majoriteten av de andra linorna. En till otroligt viktig detalj som tillhör tacklet då. Det är ju krokarna vi använder oss av. Jag slog ju ett litet slag för våra nya krokar förut. Mm. Precis. De är från Strike Point. Mm, precis, som till Fox Region där. Japp. Men såklart så finns det ju lite mer specifika krokar för själva metet. Det är ju Predator. Extron-krokarna. Otroligt bra. Aldrig haft något problem med det. I mitt tycke är det den bästa kroken för just det här. Men det är ju bara min personliga åsikt. Storleksmässigt. Det kan ju vara många som är osäkra på det, vilken storlek man ska köra. Och många kanske när man är inte jätteerfaren och du kör med en mört till exempel, en 15 cm mört, då vill du dänga på ettor eller tvåor storlek på krokarna, så att säga, på mörten. Vad säger vi då? Nej. Nej, varför inte? Jag tycker att krokar framförallt sämre. Mm. Normalt sett så kör jag egentligen bara mellan 4 och 6 som krokstorlek. Och det är egentligen för att krokspetsen ska kunna trycka in i gäddans mun så enkelt som möjligt och kroka så bra som möjligt. Det finns egentligen inte supermånga anledningar till att köra med en stor krok. 4 och 6 som du pratade om. Optimala storleken skulle jag säga. Just det här med att fiskar du med en betesfisk och du har väldigt stora krokar och det kommer en gädda och tar ditt bete, väldigt många gånger så kan den bara stå och nafsa lite på betet innan det kanske ens ger någon indikation, speciellt om du fiskar på botten. Då är det väldigt stor risk att de känner de här krokarna innan. Man vill ju att allting ska vara så naturligt som möjligt egentligen, kan man säga. Precis. Och därför så går vi ner i krokstorlek. Men i slutändan så tycker jag många gånger man hamnar på en 4. Det är när man kör lite mindre betesfiskare, alltså kanske en 10. Som man kör en 6 liksom. Men annars... Ja, nej, det är allround väldigt bra. Håller du på 4 så är det väldigt hemma. Ja, precis. Och är det väldigt pressat vatten med väldigt känslig fisk så kan man köra en 6 för att säkra upp ännu mer, så att säga.
Men det är kul, det gör jobbet, det krokar precis som det ska. Mm. Och sen kan det ju vara så, visst kör du en 400 grams makrill hel, då kanske man inte vill köra sexor så att säga. Men det, skulle du fiska med storlek 2 krok i det läget också, så är det väldigt stor risk att du tappar fisken då, för att du inte krokar ordentligt. Just för att det kanske är en mellanstor eller en liten gädda som tar betet, får inte in hela betet i munnen, kanske står och nafsar lite. Så nej, men 4-6, absolut. Mm. Sen finns det lite olika varianter, speciellt om vi ska utgå från de här då, våra egna krokar. Så har vi ju med barb, alltså hulling. Vi har hulling, vi har hullinglöst, och sen har vi någonting som kallas för semi-barbed. Mm. Alltså att det är ju 3 krokspetsar på kroken. Och då kommer 2 av krokspetsarna vara utan hulling. Och sen har du den tredje som har en hulling. Och det är den enkla anledningen faktiskt, att det är ju för att du ska kunna enkelt låsa fast din betesfisk. Ja. Så att det inte ska kunna glida ut. Ja. Du har ju även såna här som medföljer i vissa färdiga kits. Ja, de där älskar jag. De har jag fått för mig att det är extra mojo. Ja, jag har faktiskt aldrig fiskat med de här, men det är, vad ska man säga, heter det bait saver? Heter det så? Eller? Ja, det kanske det kallas. Det ser ut som de här gamla röda plaststjärtarna som fanns på... Bait flag. Hookflag. Hookflag. Ja, det kan det nog heta. Ja. Jocke skriver här nere vad det heter. Mm. Det är skitbra. Och det är egentligen för att säkra upp betesfisken så att den inte ska glida ut. Precis, du trär igenom kroken genom betesfisken. Sen när krokspetsen är utanför fisken så att säga, så tar du tar ju av de här innan. Och sen när du har trätt igenom kroken genom fisken så trär du över. Det finns som ett färdigt litet hål i den redan, ett väldigt tajt hål. Som du sen låser fast den på kroken så att det verkligen minimerar risken för att kroken ska lossna från betesfisken. Japp. Och jag tror att du tycker att det här blir en huggpunkt också. Ja, flash. Ja, nej, men det där har gjort skillnad för mig, det är jag säker på. Nej, men skämt åsido. Jag tycker att det är en bra grej att ha. Ja. Onödigt kanske, vissa tycker. Men det... Använd det om du vill, använd det inte om du vill. Ja, jag tycker det är hett i alla fall. Man säger så här, är du nybörjare på att kasta, framförallt med 12-fotsspön, vilket inte är alls lätt i huvud taget. Både du och jag har nog haft stora problem när vi en gång lärde oss att kasta med ett sånt spö. Då kan man ibland liksom ha råkat snärta av betesfisken. Då kan ändå en sån här vara till hjälp och hålla kvar betesfisken. För du ska ju egentligen inte vid ditt kast snärta någonting, utan du ska ju ha ett samma styrka hela vägen, vad kan man säga? Ja, men alltså när vi säger som att du står och spinnfiskar efter abborre eller gädda till exempel, och du har vevat upp ditt bete, tar spöet bakom ryggen och ska ladda ett kast, då kanske du inte har mer än en sån här bit med lina mellan spötoppen och betet. Nej. Men skulle du göra det i den här situationen, då blir det ju just den här snärten kanske. Det ökar ju risken för att den ska komma. Du har ju oftast generellt ganska mycket mer lina som hänger ner från spötoppen. Så att du kan just få den här svingen så att den åker, flyger iväg mjukt så att säga. Så det är absolut, det är väldigt, väldigt bra att tänka på. Och då hjälper ju de där också. Det gör de ju. Gör de. Mm. Så var det med dig. Ja, så var det med dig. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Är vi tråkiga när vi pratar eller? Nu tänkte jag berätta lite snabbt hur man trottar sin betesfisk och flöte så effektivt som möjligt med hjälp av strömmen. Och vad det är småsaker man behöver tänka på för att så effektivt som möjligt fiska av sträckan du känner är den mest attraktiva. Man kan egentligen bara kasta ut betesfisken i ett bakvatten och låta den
gå runt själv med strömmen. Men jag skulle säga att det inte är det effektivaste. Generellt så kastar du ut betesfisken i strömmen. Och sen kommer strömmen föra med sig flötet. Och sen kanske den gör så att flötet driver in på partier där du inte vill ha din betesfisk. Alltså just på grundare områden eller där strömmen är för hård. Där fisken kanske inte står. Så det vi har nu framför oss här, längs kanten här, är det som ett bakvatten. Sen har vi strömmen mitt i. Och det vi vill göra är ju egentligen att vi börjar ju att kasta ut betesfisken i kanten på strömmen. Och strömmens riktning är ju ditåt. Sen kommer ju bakvattnet runt och sen upp emot oss. Så vi börjar med att kasta i betesfisken i kanten på strömmen. Och här kan man göra, när du kastar ut ett bete så kan man göra det på lite olika sätt. Fiskar du med ett levande bete till exempel, då vill du ju inte köra det här kraftiga bakom ryggen och bara snärta till. Då vill du försöka göra det så försiktigt som möjligt. För mörten kommer ju ta stryk om du kör den eller kastar iväg den lite längre distans och den plaskar hårt i ytan. Så då brukar jag vilja att man svajar det bara framifrån, bak och sen lobbar ut det lite försiktigt. Då ska vi se, där ställer sig flötet upp. Och nu när vi har kastat ut betesfisken, det vi vill göra nu är att fiska av kanten på strömmen. Men sen alla de här partierna, att få in betesfisken i bakvattnet. Och hur gör vi det? Hur gör vi först och främst så att den håller sig kvar i strömmen? Då gör vi någonting som kallas för att mända linan. Det är ju för att förhindra att det blir som linbåge på linan. Tack vare att strömmen går motsatt riktning här runt i bakvattnet. Då blir det en linbåge. Så det man gör då är att man höjer spöet, tar upp slacklinan och försöker få den i rak riktning mot flötet. Så att flötet kan gå i naturlig riktning med strömmen. Och sen när vi har fiskat en liten bit, när den har kommit ner några meter och vi vill få in den i bakvattnet just där du har tänkt dig. Det vi gör då är att vi sätter spänn på grejerna. Vi stannar flötet. Och det som kommer ske naturligt då är att den kommer ju pressas ut från strömmen och följa med in i bakvattnet tillbaka. Och på så sätt får vi in flötet och betesfisken på de ställena där vi tror. Så jag menar att vi säger att hade det varit tydligare små pottor här med bakvatten. Då kan du kasta enkelt ut betesfisken i strömmen utanför. Och när flötet är i höjd med ett av de här bakvattnena. Låt det driva förbi lite. Och så nyper du linan så att det tar stopp. Då kommer automatiskt flötet från att ha gått i strömmen. Kommer den stanna upp. Sen kommer den automatiskt börja drivas in i det här bakvattnet. Och så kommer den lilla strömmen i bakvattnet göra jobbet åt dig. Och så håller man på så. Och fiskar av alla de här heta ställena. Än att du bara ska kasta i ditt bete i ett bakvatten. Och den bara driver runt eller driver upp mot land. Eller på ett grundare parti eller tillbaka ut i strömmen. Så skulle jag säga är det effektivaste sättet att skapa huggen själv så att säga. Än att bara sitta och vänta. Du kan ju bara sitta och vänta som sagt, men det effektivaste är att aktivt jobba hela tiden. Jag menar, fiskar du från land från en å, då kan du ju, alltså du har ju långa sträckor. Man kan gå och göra så här hela vägen. Och på så sätt kan man lära sig vilka bakvatten som kanske håller mer fisk. För alla bakvatten skiljer sig, alla bakvatten kommer ju kanske inte hålla fisk. Och på så sätt kan man lära sig vilken typ av bakvatten och liknande som är de mest effektiva. Men just det här att kasta ut i kanten på strömmen, låt strömmen göra jobbet. Var noga med att mända slacklinan, alltså lyfta över slacklinan så att det inte blir den här linbågen. Spänn upp den så att den är direkt mot flötet. Sen släpper du på lina, frispolar och sen bara släpper ut lina så att den får följa med. När det blir tillräckligt mycket slack, då lyfter du upp linan igen. Och så jobbar du så hela tiden och så nyper du linan, stänger spolen och så kommer den automatiskt drivas in i det här bakvattnet.
Så nej, men det är väl mitt främsta tips när det kommer till just flötmetet. Och det är ju det här som är det roliga också. Generellt så tror jag alla att man gör ingenting när man sitter och metar. Men alltså, håller man på så här och verkligen gör det så effektivt som möjligt för att få en fisk, då är det ju sjukt intensivt och otroligt jäkla roligt. Och speciellt att du lär dig verkligen att läsa vattnet. Hur vattnet rör sig, vad händer i bakvatten, vad händer i olika typer av strömstyrkor och liknande. Och sen är det ju alltid det här att pendla djupen. Är du inte säker exakt på hur djupt ett bakvatten är, då kan du ju ta bara ett spö och en sänke och bara kasta ut och bara få ett ungefär hum om vad djupet är. Vi säger att du tror att du kan sätta en betfisk på 2 meter kanske, eller en och en halv. Men så är det inte djupare än 1 meter, för att det kommer upp en platå och det är inte ens någon idé att fiska kanske. Så lära sig vattnet, och sen just det här att lära sig att läsa av vattnet. Vart i ån står fisken? Lär man sig de där grunderna så kommer man få otroligt mycket mer fisk. Ja, dagens första fisk. Bra många timmar senare. Otroligt kul. Ja. Sjukt roligt. Tog på mörten på flötmetet. På ett ställe vi i princip har fiskat, ja, hela dagen. Hela dagen. Men så till slut så kom hon. Men vi släpper tillbaka henne. Mm. Gör vi. Nej! Upp med den! Nej! Vad i helvete! Jag tänkte, fan! Hörrni, vi hade precis en liten diskussion med en som faktiskt bor i den här ån vi fiskar i. Och började fråga lite vad det finns för arter och sådär. Så bara, ja men, hur är det med laken? Ja, började kolla lite så bara, ja, jag vet faktiskt inte, det borde finnas. Det tog det bara några minuter. Så kom den här lilla rackan. Alltså de är så coola. Nu var det inte den här vi var ute efter kanske, men att det händer någonting i alla fall roligt. Vånad blev i alla fall. Vilken fisk det här är alltså. Vilken fantastisk kväll vi fick till slut, ja, i alla fall. Ja, fruktansvärt trevligt. Otroligt spännande liten trip så att säga. Ja, ja. Jag hoppas att ni har lärt er någonting. Och det har varit någorlunda underhållande att kolla på. Ja, ut och testa gäddmete. Det är det bästa som finns. Punkt slut. Så är det. Och gör det framförallt kanske på förleken och hösta. Precis. När det är som bäst. Ja. Så ut och meta med er. Ja, vi säger så. Ha det så bra, hörni. Ha det bra.